Okej, det här kommer bli en YouTube-video. Nu vet jag inte, den här skärmen typ inte lika vinklad som den brukar. Glöm inte bort att använda supporterkreditkoden ABBE när ni köper skins som kommer ut nu om det är något nytt. Sugarplum, jag såg ju bättre en leak på det här skinnet alltså. Det är ett nytt skin. Sugarplum. Och så nej, de här, Spider Knight. Okej, så YouTube, glöm inte bort supporterkreditor, skriv in koden ABBE och så accept. Och så om ni ska köpa den här skinnet, purchase items helt enkelt. Ja, om ni inte ska köpa något skin, skriv ändå in koden för det hjälper mig som fan. Och så kan ni, om det är någonting ni känner att ni ska köpa, jag använder gärna min kod, det uppskattas till 110%. Hej, välkommen till en ny video här på min kanal. Som du ser på titeln så är det ett nytt skin ännu en gång. Och ja, ni kan köpa det i item shop. Glöm inte att använda min kod ABBE när ni köper skins, för det hjälper mig som fan. Glöm inte att trycka like heller, så kör vi direkt igång med videon. En kvart Elias igen också som skriver, får man spela? Hörrni, ni behöver inte tjata om att spela. Jag försöker spela med så många jag kan. Och ja, som sagt, har ni donerat 50 kronor då kommer vi spela. Men kanske inte just idag eller just imorgon, utan det kommer hända. Men jag skriver upp alla som har donerat i december, för det är december vi går efter. Så har ni donerat 50 kronor innan december så vet jag inte, men ja. Och ni som är members också, ni kommer jag också köra med, för det är 50 kronor det också. Så ni behöver inte vara oroliga. Jag har köpt 8 nya skins med din kod. Legender du alltså, tack som fan. Ja, den där byggdes ju bra. Jag har fått en till swish alltså. 50 kronor från Liam alltså. Oj oj oj. Adam A, jag heter Mr. ECL. Mr. ECL. Så, och så ska vi ta och adda de andra grabbarna också. Grabbarna grus. Vi ska se. Vilka är vi inte addat? Något Isak addade vi. Sen, vem var det mer? Ted kanske? Nej. William? Precis. Ja, men nu stannar jag här en stund för YouTube-videon. Så, förlåt, YouTube-videon. Ska inte stanna någon mer. Vi har fått en till switch by the way, för jag såg att jag fick en till notis. En kring Kalle igen så skriver jag, okej, det är bäst. Sicken lägger du här. King är du, tack så fan för dina donationer. Jag har 0 kills här nu. Vi kör klassiska när vi går för YouTube-videon, då är det alltid 0 kills. Men vi kanske ska gå för ett sådär riktigt content game. Vet du vad vi gör? Vi kör. Vi sticker riften direkt. Nej, men jag hann inte. Det var ju fan i början. Jag såg inte det. Man tänker, du tänker alltså om man ändå får spela om man har donerat 50 spänn? Eller tänker du om man inte har donerat? Jag kommer inte kunna köra med de som inte har donerat 50 spänn, för det blir liksom, alltså, som du kanske förstår, vi sitter på 600 viewers just nu och jag kan inte spela med alla 600, det blir så jäkla mycket alltså. Någon gång kanske vi kör någon specialare, det kan vara Ted by the way. Nu är jag uppe i 50 kronor King Kong, så nu kommer vi spela, det kommer vi göra, alltså King är du. Ja, men om man har donerat 50 kronor, vi kommer spela. Alltså jag måste bara kolla liksom. Jag måste planera ut vilka dagar jag ska köra med typ egentligen vilka, så får man bara, ja, jag får helt enkelt säga det till er. 2 kronor till för Kalle alltså, skriver smiley. Alltså Kalle, du är sjuk i huvudet alltså. Då har du nöjt typ 500 spänn nu. Seriöst, jag måste ändra det. Sjuk är du Kalle, tack så fan. Det uppskattas. Vad ska jag göra nu? Jag vet inte, Dave Vlogs Gamer 20 kronor, har du donerat 15 nu, kan jag ha dem heter Not Dave, det kan jag göra. Not Dave, så. Schmack, vi har fått en till Swish. Karl en krona, så ska vi, godnatt kung, godnatt Karl, king du. Jävlar vad de här bollarna på mössan flyger omkring alltså. De bara flyger som jag vet inte fan vad alltså. Vad var det jag tänkte säga by the way? Vad får jag med 1000 kronor, vad får jag då? Ja, alltså. Är det något speciellt du vill ha? Eller var det något speciellt du syftade på? Jag menar, om du donerar 1000 spänn nu så antar jag att vi kan köra direkt. Men om det var det du syftade på, jag vet inte vad du syftade på alltså. Ni får vara lite mer så här bara. Det där skulle jag vilja ha med jag donerade sådär mycket. Där.
En till Swish från Ted 5 kronor skriver: hur kan vi spela Adda? Det ska jag skicka vilken dag. Nej, jag kom, ni får bara kolla på streamsen så kommer jag säga på streamsen vilka jag kommer köra med. Men jag kommer som sagt skriva upp så här vilka som är topp och nerus, så försöker jag spela med dem först. Och så ska jag skriva upp vilka jag har spelat med också, så att jag kan spela med dem jag inte har spelat med också. Men det är så sjukt mycket alltså. Jag tror, om ni har lite förståelse så tror jag, alltså, ni lär fatta ändå hur många det är. Det är så sjukt många som har faktiskt donerat 50 spänn för att få spela. Och jag vill inte liksom svika någon, så jag ska verkligen försöka spela med alla. Jut! En till Swish glider in från Filip 15 kronor som skriver... Jag vet inte vad han skriver, men jag ska kolla upp det. Han stack ner alltså. Alltså. Hur mycket hoppa har han? Alltså, du driver. Brorsan, du bara sticker ifrån så, what the fuck. Nej. Jag kör väldigt ringrostigt idag. Precis. Fem kronor, vänta, fan, vi har, den här har jag kollat, fem spänn från Ted, den har vi kollat, 15 kronor från Filip, sluta med det, kungen, kungen du Filip, tack så fan för 15 spänn. En kronor från Liam också skriver, acka min friend request, heter Mr. SEL, yes, jag addade dig, men jag kan acka din friend request. Det lät som att de var här, men de fick det väl klart, I guess. Ted också med 3 kronor som skriver, jag drar en bubbis, lycka till med King, du, alltså, tack så fan för din donation. Bubban the jar. Alla de som får $20, eller så donar du $20 så addar jag dig. Det är väl smartare, I guess. Hej Molly. Hej. Hörrni, jag måste verkligen, alltså, ge mig bara lite tid, hörrni, ni som... Jag som tjatar på mig att adda alltså. I actually try my best to play with everyone, but it's not possible that you... As you know. Yeah. Vart fan har du mitt flygplan? Sagt det bara åt helvete eller? Flygplanet! Hallå! Eller sköt han sönder det kanske, det vet jag inte. Magadäng. Jag kan inte lita på dig. Varför kan du inte lita på mig? Jag har addat alla som har swishat 50 kronor. Så hur kan du inte lita på mig om du... Brother, you be fucking retarded, brother. Är att han bara... om jag donerar $20 kan du adda mig då? Så jag har suttit och addat alla som har donerat 50 spänn och han kan inte lita på mig. Han bara, are you like super something? Like, what the fuck, brother? Oh, det där var fan nära. Och här är planet. Hejsan planet, jag har saknat dig. Scoop diddy whoop. En swish glider in. Tigger om en Elis, ej. Kan man vara god hälsa. Tuvali i chatten. Jag ska hälsa Tuvali i chatten. Från Elis. En kram från Sebastian skriver, du är häst, man, jag är häst. Vad sa du? Säkert. Probably.
vart stack de ens? That's the question. Vi har fått ännu en swish från Ted som swishar med en kronor och skriver alla med på Fortnite. Yes, jag ska adda på Fortnite. Hej då! Why do I always meet bots? Vill du börja räkna lite swish? Nej, vad då tvinga dig? What do you mean? Men Gabbe. Men det var ju kul att komma hit. Det första man behöver göra, det är du behöver inte. Jag frågar bara om du känner för det. Vi har i alla fall fått en krona från Elis igen som skriver. Hon tror typ inte att vi känner varandra. Är det så? Vi var med Elis igår. Var det igår vi var med Elis? Det kanske det var. King Kong är King Kongen. Alltså vem, om någon sitter och skriver sitt egna nummer, att det är, alltså det är mitt swish-nummer. Det är bara kolla här och ovanför att det står mitt swish-nummer. Eller hur? Abbe Crew, det var väl förut att han Weber för man älskar ljudet eller? Kommer inte ihåg alltså. Hur fan kommer du ihåg vad någon hette innan? För att jag kommer ihåg hans namn. Jävlar vilken boost jag fick såg. Dels att han stavar fel. Satan Billy! Han hade skrivit man med MSN. Och sen så hette han typ Weber för man älskar ljudet typ eller något sånt där. Den är sjuk. Egentligen var det Liam som skriver Akami Friend Request. Ja men jag kan inte göra det nu, chilla. Vem är det som sitter i bakgrunden? Cool. Den här grabben vill ju ha någonting i stjärthålet alltså. Vill ha kuk? Vill han ha kuk? Alltså, främja. Ja, bi inte ut med en bror om du hade det. Ah! Varför ser det ut som att du har TFS för? Jag vet inte, jag tänker inte att göra det. Alltså jag menar på OBS. Det vet jag inte. Det ser ut som att det är TFS. La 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 la. Vi har fått en swish från, vem kan det vara? Spike, en krona, så skriver hej, känner Spike min broder. What the fuck, Molly, vilken lille du. Sen så kommer jag ihåg att han skrev bara öka modden av att man får... Nej, jag fick chansen av att man får mod om man dräpper sig till typ Abbe Crew. Och så gjorde han det. Han trodde att han skulle överleva genom att åka iväg. Han var ju mentally fucking retarded. Hej, Sodix. Sodix. Hej, bror. Mm. Det är fucking igen. Men jag... Det är ju ballong under dig. Ballongmannen kom hit. Ja, men vad fan, det var ju ett flygplan här också. Har du så bra minne? Molly har inte ett guldfiskminne när det kommer till namn, i alla fall är det en sak som säker. Nej, vissa saker kommer jag verkligen ihåg och jag fattar inte varför. Typ för jag vart stack han? Datum och sådana där saker. He just disappeared, man! He's a fucking wizard, man! Ja, oh, så stack och hämtat ett nytt flygplan. Vilken en trashig man, alltså. Där flyger han, prosit. Tack. Jag kommer ihåg att Sodix sa igår, visst fyller han år typ, vad var det? 5 dagar innan, ja. Ja, git. Ja, men du. Vet du vad? Kom hit. Kör an. Du kommer ju för fan ihåg att jag sa... Idiot! Visst kommer du ihåg att jag sa att jag känner en tjej som fyller år imorgon? Ja. Ja, vi gick i samma klass i sexan. Jag kände den inte. Ja, den där grabben försvann ju i alla fall. Det är en sak som är säker alltså. Och han slåste in i storm, hans game måste kraschat. Nej, men stackarna alltså. Alltså, vet du vad jag kommer ihåg? Nu är det en grabb här. Alltså, det är ju så, jag är så jävla sjukt bra. Seriöst. Det kommer en jävla grabb med äckelpäckel på sin börjare. Kom inte hit med din äckelpäckel. För den vill jag inte fan ha. Ja.
Han är ju fan långsam, han var streamer också. Brother, you have to catch up. Nej, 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 det fanns en ny skar, en inte silence skar. Men silence funkar ju bra. Brother! My brother, he's got a bumpy. Ah, jag kan inte bygga vägg. Alltså, idiot! Nej, jag kan inte skjuta. I saw that, my dude. Nice! Så vet du vart den till grabbar. Tyst, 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 tyst. Men du sitter och klappar liksom i örat. Du hör ju på dig hörlurar. Ja, men de här hörlurarna är som man är. Eller ja, som man är. Det är väldigt ljudisolerande. Oh! Gillar du shotgun ändå? Ja, den börjar do me right nu alltså. Är det så? Ja. Ja, vad nice. Har du en, vad heter det, camper? Nej, det har jag inte. Vart är sista grabben då? Nej, han kommer fan döda dig. Tror du han kommer döda mig? Han var bort. Jag tänkte pickaxa, men det fick jag inte. Han hade en quad launcher. Jag trodde att han skulle koda sönder dig. Jag trodde också att han skulle koda sönder mig alltså. Där fick vi alla vara lite YouTube game. Glöm inte bort att använda supportkreditkoden Abbe när ni köper det här skinnet hörni. För ja, backbringen var snygg. Det var den. Glöm inte att trycka like på videon heller. Och glöm inte ni som kollar på streamen. Glöm inte att trycka like på streamen. Så prenumerera om ni är nya också. För det uppskattar jag till 110%. Det gör Molly också. King Kong, King Kong.